Hej! Är du i slutet av juristutbildningen? Då tycker jag att du ska ta en kylig och blåsig dag som den här till att fila på din ansökan till Kent Winge. Den 12 och 13 september kommer vi köra Kent Winge som är vårt 2-dagars rekryteringsevent som låter dig gå den absolut rakaste och snabbaste vägen till ett jobb som jurist hos oss. Jag heter Sofia och jobbar med rekrytering på Winge. Senast den 28 augusti vill jag ha din ansökan. Jag hoppas verkligen att du söker och att du och jag kan ses i september. Tills dess får du ha en jätteskön sommar.